på Borga förstår vi hästsport och det är nog därför som våra ridhus har blivit så populära. Våra lösningsorienterade säljare och projektledare leder dig från idé till färdig byggnad, just som du vill ha det. Borga, Sveriges ledande ridhusbyggare. Utanför Båstad finns Duteri Arch. Här driver Charlotte Söderström verksamhet tillsammans med sin mamma Pamela Persson. I verksamheten finns flera anställda, bland annat Filip Ågren. Filip Ågren har en framgångsrik ungdomskarriär bakom sig. Han har startat junior-EM, Young Rider-EM och ridit ungdoms-OS. Numera är han senior och jobbar sedan 2018 som beridare på Duteri Arch. Här är han en viktig kugge i maskineriet och utbildning och tävling står på hans agenda. Till hösten har jag varit på Duteri Arch i 4 år och jag började här när jag skulle fylla 22 år. Och på de 4 åren upplevde jag själv att jag har utvecklats väldigt mycket som ryttare. Jag har haft jättestor nytta av våra tränare med Sylvie Söderstrand som med ett övergripande träningsansvar. Vi har Elisabeth Lundholm som hjälper oss ungefär varannan vecka med markarbete och dressyr. Och sen har vi även Leif Nilsson som kommer hit och hjälper till att hoppa hästarna regelbundet. Jag skulle säga att den största skillnaden för mig som ryttare från när jag började här för 4 år sedan och nu är att jag har ju fått chansen att rida väldigt många olika hästar, gjort väldigt många starter. Så jag tycker själv att jag har blivit en säkrare ryttare mot när jag började här. Jag brukar börja rida hästarna när de är 5 år och sen så rider jag dem. Ja, den äldsta jag har just nu är 13, så det är en ganska varierad ålder. Upplägget med träning och tävling sker mycket i samband med våran tränare Sylve Söderstrand som vi gör ett upplägg för hästarna tillsammans med i samförstånd med Charlotte och Pam såklart. Idag har vi några spännande hästar. Bland annat så har vi Breakpoint som står precis bredvid oss här som är en 10-årig vallack. Han har gått 1945 klasser och gjort det bra. Och jag tror att det kan vara en väldigt fin häst i framtiden. Vi har en till 10-årig vallack som heter Sid som också har gått 1945 klasser. Som också är en väldigt fin häst. Superförsiktig och ja, väldigt trevlig häst. I stallet finns flera unga lovande hästar. Men också hästar som av någon anledning kan behöva lite mer tid. En häst som jag har fått förmånen att rida under min tid på Arch är Kurshanna. Som jag red under ungefär 2 års tid. Det var ju alltså Malin Bayards gamla mästerskapshäst. Det var en fantastisk häst att arbeta med som jag tyckte jättemycket om. Och jag tror även att hon kände av att jag tyckte om henne och tyckte om mig lite grann tillbaka också. Så vi hade väldigt kul när vi var och tävlade. Och ja, det var fantastiskt kul att få arbeta med henne. Nu är tanken med Kurshanna att hon ska bli mamma och förhoppningsvis få fina föl i framtiden.